Alla fabriker ställs inför strategiska utmaningar. Ökad produktionskapacitet, sänkta produktionskostnader, förbättrad kostnadsflexibilitet för att hantera snabba volymförändringar. Kraven är många och effektiviseringsarbetet blir allt mer komplext. Lugn. Good Solutions, visuella och lättanvända programvaror för datadriven produktion i världsklass, har bevisade möjligheter. Med kostnadskontroll i realtid från fabriksgolvet upp till styrelsebordet kan rätt beslut fattas för att effektivisera produktionen. Skapa en beslutsturbo för daglig styrning och maximera effekten av lean-arbetet. Resultatet blir att fler medarbetare kan fatta bättre beslut snabbare. Det är enkelt, det sparar tid och det är oerhört effektivt. Så här funkar det. Programvarorna RS Production och RS Inspector samlar in, tolkar och omvandlar data från maskiner och medarbetare till visuella beslutsunderlag som alla förstår. Informationen presenteras i realtid och är tillgänglig för alla i både produktion och ledning. Samtidigt guidar våra experter på datadriven produktion er organisation och hjälper er att minimera förluster och öka andelen värdeskapande maskintid. Helt anpassat efter era utmaningar och behov. Med tydligt visualiserad fakta kan fler fatta bättre beslut och effektiviteten ökas. Potentialen av effektivisering med hjälp av Good Solutions mjukvaror är enorm. För en fabrik med en 500 miljoner i årsomsättning skulle en 10-procentig produktionseffektivisering ge cirka 20 extra miljoner kronor på sista raden, år efter år efter år. Oftast ser våra kunder mätbara effekter inom någon månad och har hela investeringen återbetald inom 6 månader. Förstå mer om hur din fabrik kan dra nytta av datadriven produktion i världsklass på goodsolutions.se/ROI. Vi ses!